gissa bajs så spia i tunnan. Och jag häller i det i min kastrull när jag lagar mat. Det ska bli en speciell kallops som jag ska bjuda på alla på mitt hem. Till och med personalen ska få äta av min kallops. Jag står och runkar i kallopsen, den ska bli bra, min kallops.